meter längre. Oh, shit, alltså. Nu är det damm. Detta, vad känner du? Stressigt, men är glad som fan. Ja, just det. Ja, grabbar, kan någon hålla säkerhetslinan? Ja, jag håller. Nej, jag bara skojar. Jag vet. Det är bakåt. Så tittar du ner. Luta dig bakåt. Så tittar du ner. Ja, nu. Är du bajsnödig nu? Nej, det var väl det. Så, nu ligger repet. Nu kan du hoppa. Helvete. Skjut lite. Kör! Så, nu lutar du dig framåt där.
Kör på, nu kan du gå. Jättebra. Det är bra tuff. Luta lite till när du går ut på väggen. Ja, nu broms bakom dig. Titta ni. Smile. Du har säkrat dig där uppe. Ja, Arek. Då får du instruktioner från mig här. Bara breda ben, böjda knän. Häng alltid i utrustningen, 90 grader mot klippan. Så klarar jag fint. Då har du chans att testa lite på vägen ner. Ja. Följ repet och sen kommer riktiga väggen.